ända vi snägg hejlen och hur var det helt då? Helt annat standande och man följer sig tryggan. Det man ser man är Lucas att du har faktiskt fäder i en lören och så följer du tryggan och du kan lucka så för att göra. Och eisen till att hade fyllt vi. Alltså han fyllt vi Lucas som vi beväger som man är i närheten. Så hade här är en standande gott. Att det är fantastiskt att komma via såna. Så hade han tagit fram nästa år som tar skøytebrønnen verer. Ja, långt i år. Ja. 1. oktober så får långa gång ut. Ja, nämligen. Så tar vi efter ett återvändande tillslag att du skøytebrønnen. Ja, och jag hade ju skulle lucka för Luisa vet du så läsa att vi får la fler kan pröva den nu. Ja, och är det så nästan nu. I räknar vi senast lei 12 april ta en lagt ner alltså. Okej. Ja. Så här är möjligheten. Jag hade alla visst glad för det så skøytebrønnen Halna kommun och färjan nu överallt så. Ja, här är vi fuck alla sand från landet. Det är fyra ställen där nästan 15,000 över inne så vattnet. Så lilla vatten så. Och alltså skolor och fritidsskolar och barnagårdar. Ja. Och jag tror att det var rekord. Att såna folk har varit så lite lötse. Ja. Vad jag säger. Så det är helt annat standard. Vi är ordentligt glada för det. Eisen för det tid kom vi där. Du här skulle ha stora tack för det. Okej. Go och att det är ganska en smart funnit på. Yes. Okej. Det är cool som man säger. Okej. Ja, bye.